Bingolotto presenteras av Folkspel, föreningslivets eget spelbolag. Kabe husvagnar. Och solresor. Tjena tjejer. Här sitter jag med Sonja och Solveig. Har ni skrapat lotterna? Du har skrapat. Har du skrapat också? Ja, det är klart. Och duttpennan sitter ni med också. Är ni laddade? Ja. Är du laddad också, Sonja? Ja, Solveig. Eller var det du som heter Solveig? Nej, jag heter Sonja. Sonja, och du var Solveig? Ja. Ja, just det. Och min medicin har kickat in. Nu kör vi! Välkomna till en kaosteori i fyrfärg, bingolotto. Vi har månadsfinal idag och vi har laddat upp med grejer som brummar. Vi har bilar, båtar och bågar också. Och så kröner vi hela marängen med en husvagn, en herrejösses husvagn. Och jag kan redan nu säga att så ni slipper skämmas på campingen i sommar, så slänger vi på två träningsoveraller exakt likadana också till den här husvagnen faktiskt. Vi har inte vilka som helst i artistbåset heller. Vi har Umberto Marcato direkt från Italien hit. Ni vet, volare! Oh, volare! Eller Umberto Gotobeddo som han också kallas i Sverige. Dessutom har vi Lasse Lind och Maria Möller, ni hör själva. Vi har grejer som brummar idag. Det är månadsfinal. Allt ni behöver är en lott, lite tur och lite sunt bondförnuft. Lite vanligt bondförnuft faktiskt, som man säger, trots att det är så sällsynt nu för tiden. Nu kör vi! Vi börjar och sätter ribban högt idag med en Dynawide Glide, en Harley Davidson. En riktig prestigevinst för att visa att det är månadsfinal, ingenting. Den sitter som formgjuten lera. Rycker man i handtaget så åker man framåt. Serie 1007... Oj, han är inte med där. Får vi den? Serie 1747, lott nummer 38953. Där har ni den! Hon var med i AA väldigt länge och väl, men efter sitt uppträdande i Allsång på Skansen för 3 år sedan så var det svårt att fortfarande vara med i anonyma artister, ingenting annat. För då klev hon nämligen med bestämda kliv rätt in i vårat folkhem. Men hon har fler strängar på sin lyra än att bara imitera Carola. Det är många facetter på diamanten. Maria Möller! Vad vacker du är! Du är svart och jag är vit. Ja, vad snyggt! Det är lite Chess över oss nästan som jag har sett upp oss idag. Eller hur? Hej Maria! Hej, och Rickard. Välkommen hit! Tack så mycket! Du, det här med imitationer har blivit en väldigt stor grej när man pratar om Maria Möller och sådär. Men det kom in ganska sent i din artistkarriär, får man säga. Ja, det gjorde det faktiskt. Det kom in för sådär en 7 år sedan, kan man säga. När jag gjorde min första egna föreställning 2000, då började jag laborera med det och kolla så där att det fanns många fler genrer än vad jag redan då hade provat på, nämligen den att också låta och sjunga som andra. Så. Just det. Ja. Mm. Vilka har du som favorit liksom, i personer att imitera? Alltså, grejen är ju det att jag väljer bara att göra de jag vill göra. Så att alla jag gör är mina favoriter, för att annars skulle jag inte göra dem. Man måste hitta någon slags... det måste vara kul att göra dem. Men är det inte konstigt? För jag tänker på Carola, Regina Lund, drottning Silvia till exempel. Mm. Ingen av dem är speciellt lik dig, eller du är inte lik någon av dem. Men ändå så blir det så himla bra när du gör dem. Ja, det är väl det går ut på något sätt. Är det så? Med imitationer. Ja, det är ju det. Det är liksom de får... Det gäller, någonstans så är det ju så här att man är ju inte... Man är ju inte exakt lik, men man hittar, som jag brukar säga, man söker någon slags essens liksom, i en röst och ett sätt att uttrycka sig. Och även hur man ser ut i ansiktet och hur man rör sig lite grann och sådär. Så sen är det det som man liksom då jobbar vidare på. Men jag tänker, du har ju en seriös sida också. Kan du ibland känna så här att komiken och imitationerna står i vägen för det där seriösa? Att det inte riktigt kommer fram, eller? Ja, står i vägen vet jag inte riktigt, men jag väljer ju alltid att göra, som nu när jag har gjort den här föreställningen som jag har kört på Vasa nu, då, så är det ju så att då väljer jag att göra, att mixa så att jag får med
alla bitarna. Jag sjunger seriösa saker och jag är rolig och sådär. Så att det, och när man gör den typen av mixad show då, så finns det ju egentligen ingenting som... finns ju inga begränsningar, de bestämmer ju bara jag. Ja. Så länge publiken får... kan hänga med på allt, alla skiftningar och sådär, vilket de gör. Är det viktigt med skiftningarna? Är det viktigt att ha båda delarna med? För mig har det varit så. Och det är därför jag till exempel inte har pysslat med ren stand-up-komik. Mm. För då bygger du just på att vara, just bara vara rolig. Liksom. Ja. Eller enbart, ska jag säga. Enbart vara rolig. Men jag har känt, eftersom jag är sångerska från början, så har det liksom alltid fått hänga med. Och det är därför jag också imiterar sångligt, tror jag. Det hänger med så. Ja. Jag läste någonstans att du hade sagt att du har en sån väl utvecklad radar för sinnesstämningar och hierarkier och hur läget är i ett rum. Sådär. Mm. Och att det hade att göra med din arbetarbakgrund. Hur menar du då? Jag minns inte exakt var och när jag sa det där, men det stämmer nog. Alltså, dels så har det något att göra med min arbetarbakgrund. Att man då, om man rör sig i olika kretsar. Som jag gör nu då. Men det är även så där med att man, jag har jobbat med väldigt mycket olika genrer, både med komik och på operan. Så blir man ganska van vid att akklimatisera sig på något sätt i olika miljöer och anpassa sig till det, men också upptäcka att det finns också väldigt mycket likheter. Men tror du inte det kan ha att göra med att man kommer från en arbetarklassbakgrund och så helt plötsligt hamnar man i såna artistkretsar där det är lite överklass och medelklass rör sig ofta, akademikerbarn så där, att man för att passa in så måste man känna av vad som är på gång hela tiden, eller? Det behöver man definitivt göra. Och det är klart att det är kanske därför inte steget är så långt att imitera heller. För där behöver du också känna av hur det funkar. Men visst kan det vara så. Jag tror att jag började jobba med teater när jag var väldigt ung. Ja. Jag började när jag var 18 år. Men det har säkert... Sen vet man ju inte själv hur mycket ens arbetarklassbakgrund egentligen... Jag menar, jag kan ju inte jämföra med hur det är att vara uppvuxen på Östermalm. Det vet ju inte jag. Nej. Så att, men jag kan absolut tänka mig att det har med det att göra. Men känner du också då sådär, att någon kommer att knacka dig på axeln och säger vad gör du här? Du ska ju bo i Västerbotten. Nej, det har jag aldrig känt. Inte? Faktiskt, nej. Nej. Vad skönt. Ja. Ja, det känns jätteskönt. Ja. Ja, nu har du gjort den här enorma succéföreställningen på Vasan i Stockholm hela våren. Ja. Ensam på scenen, 2 timmar eller va? Ja. Det är fantastiskt långt. 2 timmar. 6 musiker har jag också. Så jag är inte helt ensam, men jag är ensam artist. Ja. Ja. Mm. Och så ska du fortsätta med den också? Ja, det är så himla roligt. Vi kommer tillbaka till Vasan då en vecka i september. Men sen blir det turné. Och det ska bli väldigt, väldigt kul. Att få åka ut i landet med det här. Dels med det här gänget, med den här föreställningen. Ja. Och också att få möta publik på andra ställen i Sverige. Live. Och vi ska få ett litet smakprov här också idag. Ja. Kommer sjunga lite senare. Det blir väldigt trevligt. Mm. Nu ska jag inviga dig i någonting väldigt fascinerande. Mm. Vi ska nämligen spela spelet som fyller livets tomma skal och ger dig ett innehåll. Bingo. Ettans bingo, mina damer och herrar, har det blivit dags för. En vågrätt rad ger 100 kronor. 2 vågrätta rader, då får ni 2 Sverigelotter får ni hörnbingo får ni 2 Sverigelotter, 2 vågrätta rader, 500 kronor. Ivar 18 är väl första ut där, va? Ivar 18, etta 8. Ivar 16, etta 6a. Förlåt oss. Olof 65, 6a 5a. Niklas 34, 3-4. Ivar 26, 2-6. Niklas 43, 4-3. Gustav 66-0. Sen är statens kontrollant för dagen som tittar upp med fjärrskådande blick. Levi Järv, Olof 72-72. Och vårslipsen har kommit fram där.
Bertil 8, enkel 8. Scandinavian Strings som står för bingomusiken idag. Ivar 17, 1-7. Niklas 35, 3-5. Gustav 47, 4-7. Det går som en dans det här, va? Ja. Niklas 36, 3-6. Ivar 25, 2-5. Ser ni bilder från en fiskeresa? Och då förstår ni att Fiskejournalens chefredaktör Martin Falklin är på ingång. Olof 74, 7-4. Det var en liten mört. Bertil 9, enkel 9. Olof 77-0. Får man bingo här i månadsfinalen så är telefonnumret 099 575 75. Nej. Du är en vinnare ändå, Maria. Gustav 54 54. Ivar 30 3-0. Bertil 15, 1-5. Nu är du med i tv, Vilma. Där ser ni Lasse Lind som uppträder om en stund. Niklas 40, 4-0. Han kan inte hålla sig för garv, stackaren. Han tycker det är kul med bingo. Den oomkullrunkelige Lasse Lind. Gustav 56, 5-6. Bertil 3, enkel 3. Där var det bingo. Tack så hemskt mycket Scandinavian String som står för bingomusiken idag. Och Lyllus, alla ni som har fått bingo, ni kan ringa 099 575 75 och få en låda här om en liten stund, vill säga. Två färgfemmer, ni kan bli miljonärer på det numret om ni vill. Maria Möller sitter med mig och svarar på era frågor när ni kommer fram. Lasse Lind, Umberto Marcato och så massor med vinster naturligtvis. Vi ses om en stund. Allihopa. Här sitter jag med den skajiga mezzosopranen Maria Möller och spelar bingo. Hur var det, du? Ja, jag fick ju nästan bingo. Jag hade fyra där. Fyra ploppar hade jag. Första gången man spelar bingo, det kommer jag ihåg. Det är nästan som en out of body experience. Det är någonting, det tycker jag. New age it nästan. Jag var mest rädd för att jag skulle få fem och måste skrika bingo. Jag har aldrig gjort det hela mitt liv. Skrikit bingo alltså. Så det skulle ha varit en nyhet för mig. Jag var lite nervös. Det är en förlösande känsla. Ja, det kanske det är. Ja, verkligen. Bingo har förlöst många människor. Det kan jag tänka mig. Solresor till ett värde av 5000 kronor. Vem vill ha? Säger tupp eller ja? Det går i alla fall till några av er. Närmare bestämt 51 vinnare är det som vi skickar iväg till solen. Ni får bara slå upp resekatalogen och sätta ner ett finger. Och dit får ni resa för 5000 spänn om ni har rätt lottnummer. 56 174. 42 779. 27 026. Har ni något av de lottnumren så är ni en av de 51 vinnarna. Har ni med där? Har ni med? Nej. Inte du heller? Nej.
Vi vann ingen av oss. Vi får se. Vi har några vinnare med på tråden nu i alla fall. För nu kommer lådvägen upp här bakom. Och någon fick bingo, efterrättans bingo. Och ringde in, varför inte, Maj Lundberg från Tidaholm. Hallå, Tidaholmsanstalten. Ja, men hej du, Rickard. Hej, hej. Ni får kliva ut och ringa lite grann ibland så där. Ja, det var länge sedan. Eller har de kastat in en mobiltelefon till dig? Kastat in? Ja, de slängde över, ja. Ja, just. Ja, Vad, har du varit med förut, eller Maj? Nej, du. Det har jag inte. Inte? Det är första gången. Det är första gången. Och du har spelat sedan Lokets dagar. Ja, till och från. Ja. Men nu är det till. Nu är det till idag, ja. Verkligen. Du, vad vill du ha för låda, Maj? Fyra. Fyran? Vad gör du på lördagskvällen? Har du någon med dig där hemma eller? Ja, min maka och två labradorer. Ja. Vilka värde sätter du mest? Oj, det var känsligt. Vi hoppar den då. Ja, det gör vi. Ibland är frågan mer intressant än svaret. Ja. Maj, vi kollar på din låda nummer fyra. Ja, det är bra. Och vad ska du få åka då? Solresa ska du få. Och solresan, solresa? Ja, till Oman. Oman. Ja, Oman. Du får ta med din man till Oman en vecka, bo på riktigt flådigt hotell. Och om du gillar textilier och mattor och sånt så har du verkligen kommit till himlen. Vad spännande du. Ja, det är väldigt långa fina sandstränder. Du kan gå och skrota där och förklara. Och där kan man åka fram i oktober, november sen eller? Ja, eller hur? Låter inte det bra? Jo, det låter underbart. Ta med dig labradorerna och åk. Ja, jag tycker det. Ja. Hej då, Maj. Bra. Tack så då. Det var så lite. Tjing-tjong. Då backar vi av den då. Hallå, Lars Karlsson. Hallå, ja. Är det Kramfors? Ja, det är Kramfors. Hur har ni det? Jättefint. Vad trevligt. Ja. Är inte Nisse Hult ifrån Kramfors? Vad är det? Nisse Hult. Nisse Hult. Den här gamla sketchen, Maria. Det är ärligt han, ja. Visst är det så, va? Jag vet inte var han Nisse kom Hult. Ifrån. Sa man var han kom ifrån? Är det inte det? Du tror Kramfors? Ja, det är osäkert på. Nej, publiken säger nej här. Mm. Ja, Lars Karlsson, det är jag som är ute och cyklar i grön pyjamas. Ja, det är det. Som vanligt. Ja. Vad vill du ha för låda, Lars? Ettan. Ettan. Vad gör du annars på lördagskvällen då? Jag sitter här och mår bra, va? Vad härligt. Vad härligt. Vad har du gjort för lönen? Har du lönehelg? Nej. Pensionshelg. Är pensionshelg? Hur firar du det då? Ja, det är inte mycket att fira inte. Är det bara några korvören, eller? Ja. Vi får se om vi kan råda bot på det då, Lars. Ja, hoppas det. Nu kollar vi. Ska du knäppa här? Okej. Där! Lars! Ha! Lars! Lars! Ja. Nu ska vi dryga ut pensionen lite grann. Ja, tack. Eller hur? Mycket. Mycket. Ja. Det finns en miljon här någonstans bakom. Det finns bilar, det finns resor. Men får du samma färg två gånger så är spelet slut. Ja, jag vet. Tar du miljonen så är spelet slut också. Ja, jag vet. Jag vet att du vet, men jag förklarar för Maria. Ja, det bästa. Lars, vad vill du ha för siffra? Ettan, vi börjar med den. Kör vidare på ettan. Ja. Lars. Vad fick du ut i pension i den här månaden? 1000. Va? 1000 spänn? 7000. 7000? Ja. Vad säger som att få en Volvo V70 med idag? Den är iväg 300 000 nästan. Ja. Det regnar manna från himlen, Lars. Va? Fantastiskt. Visst är det bra? Ja. Och vet du vad det bästa är, Lars? Nej. Att du får fortsätta. Tack. Det är grymt. Det måste vi ha fler gånger. 19. Sluta viska där. Ni kan prata högt. Det är sambon här. Ja. Titta här. Hus och hem för 25 000 kronor, Lars. Ja. Är mer än pension där. Ja, det är toppen. Vad säger sambon nu då? Ja, hon är nöjd, hoppas jag. Ja, det tror jag. Men ni får fortsätta i alla fall, Lars. 9. 9. Du får bensin till din Volvo V70 för 5 000 spänn. Mycket grejer nu, Lars. Ja, en tackar, en tackar. 21. 21. Nu börjar du komma igång. Vad sa du? Vad sa du, Lars? Nej, han måste prata på sidan också. Ja, vad sa du då? Alltså, jag tror vi kröstar nästa gång.
Ja, men det blir ingen nästa gång. Så du blir, det blir tjockt där. Oj. Men du kan ju inte vara otacksam, för du har vunnit nästan 300 000 här. Ja. Plus 5 000 i bensin. Ja. Och så grejer till ditt hus och ditt hem för 25 000 kronor. Så dryga 300 000 spänn bara så där drygar ut pension med. På en lördag kväll. Eller hur? Ja, så där på en lördag kväll. Ja, det är kanon ju. Ja, jättefint. Kan du ta en pille knarkare och klia sambon bakom örat? Ja. Ja. Tack. Hej då. Tack för det. Hej, hej. Hej. Just det, det är otroligt. Fantastiskt. Mycket vinster är det i det här magasinet. Hallå, har vi någon med oss på tråden nu då? Nej, det är kontantlådan. Kontantlådan efter ettans bingo går till Rut Larsson ifrån Svedala. 15 000 kronor. Grattis! Det som är kul med motocross är nästan att man får åka fort. Och sen ha kul med kompisar och sånt. Det som är svårast på den här banan är nästan att sanden sjunker ihop och det blir massa stora gropar och sånt där. Men nu har vi fått pengar till att köpa en maskin. Så att, då blir ju banan mycket bättre, lättare att köra. Husqvarna Motorklubb, en av alla de föreningar runt om i Sverige som säljer bingolotter och får del av överskottet. 3,3 miljoner, det kan man köpa mycket bensin för. Extra chansen har ni ju på era lotter. Och ni kan skicka in era lotter hit till extra chansen. Blir man dragen så får man en låda. Allt det där känner ni ju till, antar jag. Vi har också en extra chansfråga på lotten. Fyller man i den och blir dragen här, då får man 10 000 kronor extra. Och det lustiga är att det enda man behöver göra är att skriva vad man helst vill ha som vinst i bingolotto. Eller helst vill ha av allting som finns i hela världen faktiskt. För det ni vill ha mest av allt som vinst i bingolotto, det ordnar vi fram. Och så blir man dragen här och så får man 10 000 kronor extra. Plus att man får en låda. Det är glasklart. Klart som korvspad. Vi har dragit en här. Ska vi se. 0, 5, 2. Hamnar vi då? 5, 0, 0. Ska vi se här. Om vi kommer fram till... Herregud. Nilsen. Är det Nilsen? Ja, det är det, ja. Jag sökte Gunhild Nilsen. Gunhild Nilsen? Ja. Vem talar jag med? Jag heter Rickard Olsson. Oj, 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 oj. Ett ögonblick, Rickard. Ja. Det är Rickard Olsson. Han är med. Det är danska, tror jag, va? Ja, hallå? Hallå Gunhild. Hallå du. Nu är det din tur. Ja, det var inte för tidigt. Eller hur, va? Ja, det var jättehärligt. Som du har varit med och skickat in och stödjit det här lotteriet. Stödjit? Ja, du, det har jag gjort varje vecka. Eller hur? Ja. Stött och blött. Ja, det har jag gjort. Ja. Och nu är det dragen. Ja, just det. Gunhild Nilsen. Du känner inte Jens Nilsen, den gamla artisten? Jens Nilsen, är ni släkt? Nej, nej, nej. Nej, det är ni inte. Du ska få en låda av mig. Ja, tack. Gunhild. Var ligger Bullaren någonstans? Den ligger i norra Bohuslän. Jag förstår. Ja. Och där bor du och din gubbe? Ja, det gör vi. Och där sitter ni och tittar på bingolotto och äter lite chips? Jajamensan. Och tänker, man vinner ju aldrig det där lotteriet. Ja, det är härligt. Och nu ska du få en låda. Ja, tack. En färgfemma har gått, det vet du. Ja, det vet jag. Men vi har en kvar. Vad vill du ha för... Har du sjuan kvar? Sjuan bockar vi för dig. Ja, tack. Och Gunhild? Ja. Vad heter gubben? Han heter Torvald. Torvald. Ja. Håll honom hårt i handen så tittar vi på lådan. Det gör vi. Klara, färdiga. Öppna dig, Sesam. Vi har Sike och SK med oss idag. Jaha. Jag har fått en vimpel här av dem som ser ut så här. Ja. Och så har jag fått en slipsnål också som man knappt ser här. Men den ska jag använda på några finare tillställningar om det blir någon Nobelmiddag eller något sånt där någon gång. Sike och SK, 6 mil norr om Umeå. Från Robertsfors kommer de faktiskt. Ja. Ja, och så ska de möta Sävehof imorgon. Vilka tror du vinner? Ja, inte riktigt jag. Inte jag heller. Vi får se. Ja, tack. De ska möta Liseberg också och Balder och åka rutschkana där. Ja, Robin, Emil, Erik, Viktor och Erik är det som står där. Beredd att hjälpa dig nu, Gunhild. Ja, tack. Om Robin tar och visar
vad han har för någonting. För 10 000 kronor får du en sexa. Ja, det är en svår... Det är slumpvis lottade siffror mellan 0 och 9. Högre eller lägre för 15 000 kronor? Ja, det är en svår siffra det där. Ja, det var mitt i planeten faktiskt. Ja, det var det. Du, jag chansar på lägre. Du chansar på lägre? Ja. Då tar vi och tittar. Emil. Bra! Bra! Emil var så spänd så han glömde bort att le där. Ja. Ja, men nu kommer han ihåg att han skulle göra det. Ja, nu får vi ha högre. Högre? Ja. Du skojar. Nej. Högre än noll? Ja. För 20 000 kronor, Erik. Åh, ja, nu har trasslat han till det. Oj, oj, oj! 9! Jag sa att det är snälla killar. Ja, kul tror jag. Eller hur? Och Viktor ser så väldigt nöjd ut nu faktiskt. Ja. För 25 000 kronor, högre eller lägre än 9? Lägre. Lägre. Ja. Ja, vi får titta. Viktor, visa vad du har. Det är bra. Det är en 7a. Ja. 6, 7 och 9 har gått. Ja. Jackpotten ligger på 50 000 kronor. Nu börjar gubben och gasta i bakgrunden där. Jag tar lägre. Ta lägre? Ja. Är du säker? Ja. Ja, det är 8:an det kan vara, va? Ja, jag får chansa. Ja, det tycker jag du gör rätt i. Erik, ge henne en någonting lägre än 8. Var det? Nej! Gunhild! Nej. Det var högre! Ja, ah, vad taskigt va? Ja, men vet du vad? Jag är så nöjd ändå. Ja! Herregud, du hade inte räknat med någon vinst idag så ringer jag upp och så får du 25 000 kronor. Pambo. Ja, jag menar det. Ja, eller hur? Ja, jag är jätteglad. Ja, det är jag också. Ja. Hej svejs! Hej då! Vi har månadsfinal med saker som brummar och därför har vi också fler bilar än vanligt. Bil nummer 1 och 2 är av märket Volvo. Men lystrar till namnet S40. Jag har två stycken sådana som ska ut. Serie 1737, lott nummer 17008. Samt serie 1745, lott nummer 21728. Grattis, vet jag. Svensk popmusik har en väldigt fin tradition och en av arvtagarna som förvaltar arvet på ett väldigt, väldigt bra sätt är mannen med läskpappersrefrängerna, Lasse Lind! Vi träffades liksom på chans. På något sätt ramlar vi in i varann. Och tänk att något jag alltid trott skulle vara så svårt, var så lätt. Vi träffades liksom på chans. Tog katter i skydd ifrån regnet någonstans. Och aldrig har kärlek drabbat mig så. Och jag vet, jag är hopplöst svår ibland, men aldrig, aldrig att jag tänker låta något ont hända dig. Jag håller det hårt, sätt in till mig genom regn och blåst. Alltid, alltid att jag kommer vaka över dig. Steg du tar så tänka över allting med varandra. Ingen ser och ingen vet hur du lyser och hur du fångar upp min skugga när jag är svag. Och hur jag älskar att vakna upp bland dina blonda lockar. Aldrig, aldrig att jag tänker låta någon.
Lasse Lind, håll ögon och öron öppna, för han är ute på turné i sommar. Och här står jag med Fiskejournalens chefredaktör Martin Falklind. Men du har fått tillökning. Johan Falklind är med också. En varm applåd för båda två, tycker jag. Johan, ja. Din farsa, han är ju fiskegalen. Han är fisketokig, eller hur? Ja. Kort och gott, så är det. Ja. Och ni brukar vara ute och fiska ofta. Ja. Vem får mest fisk? Det är ungefär lika. Är det 50-50? Ja. Så farsan är inte bättre än dig då? Nej. Nej. Vad bra. Då är du väldigt duktig på att fiska. Ja. Ja. Martin, varje gång du kommer hit så har du någon fantastisk resa med dig. Vad går resan den här gången? Resan går till toppen av jorden. Den Oj. Går nämligen hit upp till Lofoten och en liten ö utanför som heter Väröj. Väröj i Lofoten. Och hit kan man åka, det räcker med att man har en lott, kort och gott. Tre vinnare, alla med lott får ringa in, 099 435 35. Och vi kanske ska ta en liten titt på vad Väröj är för ställe. Väröj på Lofoten. En av världens vackraste platser. Hit går resan för de lyckliga vinnarna. Vi har skräddarsytt en fantastisk fiskeresa för barn mellan 10 till 18 år i sällskap av en vuxen. Naturen här är verkligen sanslös. Här simmar valar. Här flyger havsörnar. Och här finns fisk. Stor fisk. Vi kommer bo på en nybyggd fiskekamp precis vid vattnet. Och som guide har vi Christian Keskitalo, en av Nordens absolut skickligaste fiskeguider. Vi fiskar, njuter av naturen och grillar på kvällarna. Ja, det här är helt enkelt en underbar upplevelse för både barn och vuxna. Ja, just det. 099 435 35. Alla med lott får ringa in och vi har tre vinnare. Men Martin, det här är en lite skräddarsydd resa, eller hur? Den är väldigt speciell eftersom det här är fiske för barn tillsammans med vuxen. Barnen som Johan. Var, som Johan, mellan 10 och 18 år tillsammans med vuxen. Så att allting är specialsytt för att man liksom, tillsammans, barn och vuxen, ska klara av det här äventyret. För det är ett stort äventyr. Det. Johan, är det kul att fiska med farsan eller fiskar du hellre med någon annan? Det är kul. Det är kul. Det är roligare med farsan. Det blir inte irriterad när han ska hålla på att lägga sig i. Lite. Men det ingår, eller hur? Ja. Det är rätt mysigt att sitta framför brasan också sen efteråt. Ja. Du, vad är det här som vi har här för någonting? Jiggar. Jiggar? Ja. Det luktar gummi så det står härliga till. Martin, det är så att man stoppar kroken i de här och sen fiskar man med dem, va? Precis. Det här är väldigt, väldigt bra. Man får väldigt mycket fisk på detta. Bra för hela familjen och det är kul att greja med de här. Man har allt från små abborrjiggar till sådana som Johan och jag och vinnarna ska använda på Väröj till stora hälleflundror. Och sen har vi sådana som de här kallas för jam. De har både smak och doft. Luta. Smaka. Mm. Nej. Nej. Allvarligt talat så har jag smakat på den där tidigare idag. Jag har fortfarande ont i magen. Det var det äckligaste jag har ätit i hela mitt liv. Du kan smaka däremot, Johan. Visst är det äckligt? Fiskarna älskar det i alla fall. Och jag och Johan. Den här är en väldigt fiffig grej. För jag vill fiska, tycker om att fiska, men vet inte riktigt hur ska man göra på bästa sätt. Och det finns många olika. Meta kan jag och kasta kan jag, men det finns många andra sätt också. Mm. Den här filmen har Johan och jag varit med på att göra. Och den är en timme lång. Och den visar hur man metar, hur man spinnfiskar, hur man flugar, hur man fiskar i havet. Jättekul är den också samtidigt. Just det. Och Johan är en av huvudpersonerna i den här filmen också. Och 100 stycken såna här filmer delar vi ut till de 100 eller 100 av er som ringer in på den här resan till Väröj också. Och Johan, du är en av huvudpersonerna i filmen. Ja. Får du någon fisk i filmen? Ja. Bra.
Vi är strax tillbaka med fler vinster. Alla med lott får åka till Värö om man har tur och ringer in 099 435 35. Hej på er underbara medmänniskor. Vi har Martin och Johan Falklind här och det är fiske som är på tapeten. Tre vinnare är det som får åka till Väröj, en liten ö som ligger utanför Lofoten där bara 700 människor bor. Alla med lott får ringa in 099 435 35 och vinner man inte någon av de här resorna så vinner man i alla fall en DVD där man lär sig alla möjliga sätt att fiska. Så 100 personer vinner en DVD. 3 kommer att få åka till Lofoten och Väröj. Ska vi ta och käka en sån där jädra jigg nu då, eller? Jag tycker Johan, nästan det. Ska vi ta en varsin, eller? Eller ska farsan? Det är dags för farsan. Han har kan jag jigga här som man kan äta. Jag tar gärna mindre där. Kan jag ta en grön? Den lilla? Den. Ja. Är det salt på den här också då? Nej, det är inte salt. För det här är smak utan smak. Ja, vi tar det här till tvåans bingo. Hoppas ni får nappa allihopa. Fy fan vad äckligt. Men vad god. Hur kan fiskarna gilla det? En vågrät rad ger 100 kronor. Två vågräta rader 500 kronor. Hörnbingo, var som helst. I brickan. Tog du med smaken? Ge en ny bingolott. Skål på det. Nu skörde vi munnen. Ivar 20, 2-0. Ivar 20. Men du. Gustav 50. 5-0. Jag visste att det skulle sluta sådär. Olof 69, 6-9. Niklas 33. 3-3. Ivar 19, 1-9. Bertil 13, 1-3. Olof 68. 6-8. Olof 66. 6-6. Bertil 6. Enkel 6. Har vi bingo? Kanon, ring in vet jag. Ivar 24, 2-4. 099 575 75 är telefonnumret om man får bingo. Kan man bli rik på det numret? Om man nu vill bli det. Bertil 5, enkel 5. Ivar 23, 2-3. Och man kan göra mycket mer än att fiska som far och son. Man kan spela bingo också till exempel. Gustav 54, 5-4. Och vinsten går till Lofoten. Till ön Väröj. 3 vinnare. Vi skickar dit. Gustav 58, 5-8. Kan man ta med sitt barnbarn eller barn? Mellan 10 och 18 år. Får man vara där. Olof 61. 6-1. 099 575 75. Om du får bingo. Titta, fick du bingo Johan? Bra, grattis. Ring in vet jag. Ring in. Gustav 60. 6-0. Bertil 12, 1-2.
Olof 70-70. Bertil 15-15. Gustav 55-55. Niklas 32-32. Har vi bingo på läktaren, grattis! Ring in vet jag, 099-575-75. Där var det bingo! Scandinavian Strings stod för bingomusiken. Vivaldi var det vi hörde, Largo. Grattis Johan! Johan, grattis! Fick du bingo, 100 spänn. Tack för att ni kom! Tack för att och välkomna tillbaka när ni vill. Tackar. Kvällens andra blöjknuttehoj är en Sportster 883 kubikare Holly Davidson, är det legendariska märket som ni ska få åka på. 93 900 kronor. Det är bara att gratulera rätt lottnummer och serienummer 1729, lottnummer 32 541. Ja, vi ger oss inte. Vi är tillbaka igen nästa vecka. Så ni, vad trodde ni? Då är vi tillbaka med Svenska pärlor. En inringningsserie som vi introducerar med buller och bång. Den första går till Dalarna. Svenska pärlor som man måste se innan man dör. Nordman tittar förbi. Håkan Hemlin och Mats Wester. Dessutom kommer Sylvia Vrethammar och... Vad har vi mera? Jo, vi har ju som gubben i lådan, Sven Eriks, lördag den 3 maj klockan 20.00 i TV4 plus. Ingenting annat. Vi har också, den här dagen är det månadsfinal och då har vi ju bullat upp med saker som brummar. Vad säger som två bilar? Två stycken Volvo V50, varje bil är värd 247 300 kronor. Första bilen går till serie 1732, lott nummer 28773. Samt serie 1738, 41108. Två stycken V50. Och det roliga är att det finns vinnare bakom varenda bil och varenda vinst i det här programmet. Det är bara att gratulera. Jag var och klippte mig i veckan. Och då berättade min frissa att hon hade vunnit en tredjedel av en bil. De hade köpt en lott där, så hon vann en bil på uppesittare på guldkvällen faktiskt. Det var ju häftigt. Det var ju kul att bli klippt av henne, menar jag. Jag som knappt får bingo med varje vecka. Men, man får glädjas med andra. Och äntligen är det dags. Hon har haft succé hela våren på Vasateatern. Det har varit knökfullt i publiken. De har fått sätta in extra föreställningar. Det blir förnyat kontrakt i höst på Vasateatern. Det blir turné också. Hon är här med oss ikväll. Maria Möller. How much do I love you? I'll tell you no lie. How deep is the ocean? How high is the sky? How many times a day do I think of you? And how many roses are sprinkled with dew? How far would I travel to be where you are? How far is the journey from here to a star?
much would I cry? How deep is the ocean? How high is the sky? Travel to be where you are. How far is the journey from here to a star? And if I ever lost you, how much would I cry? How deep is the ocean? How high is the sky? Wow! Whamaloo! Maria Möller och Mats Sköldberg, och tack så hemskt mycket. Vi har också tre vinnare som får åka till Värö utanför Lofoten. Ingrid Björklund ifrån Edsbro, Elise Lindblom ifrån Huddinge som ska ta med sitt barnbarn på resan, Arne Claesson ifrån Gunnarskog. Alla ni tre är vinnare av Lofotenresan till Värö. Och så har vi 100 till som vinner filmen också, fiskefilmen. Och nu ska vi prata med några fler på telefonen efter tvåans bingo. Vem kom fram? Då ska vi se. Ann-Marie Eriksson ifrån Sala. Tjena det. Ja. Hej. Hej. Hur är det? Jo, men det är bra. Det är klart att det är bra. Ja. Varför skulle det vara något annat? När man äntligen kommer fram, eller hur? Vadå? När man äntligen kommer fram. Ja, äntligen. Det är första gången på alla år. Är det så här, ringer du ofta eller? Ja. På allt? Mm. Hugger du på allt eller? Va? Ringde du på fiskeresan också alldeles nyss eller? Ringde jag? På fiskeresan alldeles nyss? Nej, det gjorde jag inte. Inte? Nej, jag orkar inte åka resor. Är inte det? Nej. Nej, men du vill vinna lite grann i alla fall? Ja. Vad vill du helst vinna, pengar? Ja, jag tar ju helst presentkort, pengar ja. Presentkort på pengar? Ja, eller på Konsum eller någonting. Jaha, ja. Mm. Ja. Vi får se om vi kan ge dig ett litet presentkort då. Ja. På presentkort på pengar, det är lite grann som att tvätta smuts men från lera. Jag menar presentkort. Så. Jag förstår. Ann-Marie, vad vill du ha för låda då? Ja, vilka är lediga nu då? Ja, 2, 3, 5, 6, 8 och 9. Jag tar 9. Ta 9. Då kollar vi på det. Har du fått pension också precis i helgen eller? Vadå? Har du fått pension i veckan också? Ja då. Bra. Ska vi se om vi kan dryga ut den lite grann då, Ann-Marie? Mm. Vi kollar på låda nummer 9. Ja. Sverigelotten. Hurdari, hurdari, hoppsan, vilken dag. Hurdari, hurdari, hoppsan. Ann-Marie. Ja. Här har jag 25 lotter. Säg ett nummer mellan 1 och 25 så spelar vi på den. Jag tar 7. Sjuan. Boff. Brukar du köpa Sverigelotten annars, eller? Ja. På Konsum då, i Sala naturligtvis. Just. Det verkar vara ditt ställe. Coop. 100 000 och 75 000 har du. 20 000. Du vet att det minsta du kan vinna här är 15 000 kronor. Ja, det är bra. Det mesta du kan vinna är 250 000 kronor. Det är bättre. Två på 100 000 kronor. 2 på 75. Det lär inte bli 15 000 kronor. 20 000 kronor är nästan det minsta nu, tror jag. Mm. 3 på 75 000 spänn har du vunnit. Det är perfekt för dig. Tack så mycket. Och så
tror jag att du får 25 stycken såna här skraplotter också, så du kan skrapa fram och vinna ännu mer. Tack så mycket. Du vet, på den här kan man vinna 5,2 miljoner kronor. Ja, det är bra. Eller hur? 75 000 kronor är bra att dryga ut pensionen med. Mycket bra. Puss, puss. Tack. Hej, hej. Hej. Ann-Marie från Sala. Och så ska vi till Bollnäs och Bengt Ulas, eller Ulas. Ulas. U-L-A-S. Uttalar du det så också, eller? Ja, Ulas. Ulas. Ja. Vad är det, samiskt, eller vad är det för något? Nej, det är från Sverige, från Dalarna. Från Ulas, det är något gårdsnamn alltså? Ja. Det är från... Hur är det i Bollnäs, Sveriges fulaste stad? Det är väl vackert här. Det är fint, va? Ja. Vad vill du ha för låda, Ulas? Ta 8. 8. Det blev utnämnt till Sveriges fulaste stad 2 år i rad där, va? Jaha, ni har inte bott där så länge. Så. Nej, men det är väldigt trevligt. Det är fint utanför bollen, så runt omkring. Torget där är ganska... Ja, ja. Det är motvind, kan man säga. Ja. Du, nu kolla... Och det är ett jädra roligt uteliv i Bollnäs också. Ja, nu, jag tror det. Nu kollar vi på 8, Bengt. Ja. Klara, färdiga. Gå. Den högg du bra. Oj, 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 den här är svinbra. Bengt. Lillos dig. Ja. Du ska få åka till Stockholm en weekend. Ja. Och bo på lyxhotell. Tillsammans med en kompis. Eller vem? Du ska få äta middag på en av stans absolut bästa restauranger. Du ska få shoppa för 3000 spänn. Men det bästa av allt. Och det här är någonting som alla vill göra. Och de som inte vill det, de vet inte om att de vill det. Jag har gjort det här. Du ska få flyga ut över Sveriges, eller världens största skärgård, världens största arkipelag. 50 000 öar. Så flyger du ut genom Stockholms skärgård. Det är så jädra häftigt så det kommer att svartna. Och sen så flyger du ut till Sandhamn som ligger längst ut i Stockholms skärgård. Och där checkar du in och äter en fantastisk middag. Och sen så flyger du hem med ett sjöflyg. Aha. Visst är det coolt? Som Biggles ungefär kommer du att sitta där, Bengt. Ja, det är bra det. Det är bra, va? Ja. Men du kommer inte att bli besviken. Ta gärna ett kort där uppe från luften och skicka till oss. Ja, men jag har ingen kamera. Du kan inte skicka med en du då. Det är en snårig upp. Du kan väl köpa en för de där 3000 kronor när du ska shoppa för i Stockholm? Nej, fan. Det köper jag kläder. Ja, det kan du behöva, du. Ja. Bengt. Det är dags att byta ut garderoben. Ja. Ching chong. Ja, hej. Hej, hej. Ja, det var... Har vi bockat av Sala och vi har bockat av Bollnäs. Då har vi en kontantlåda på 20 000 kronor kvar som går till Tansjöborg. Vilka orter det finns. Anna-Karin Lönn. Det är ju något av ett skärgårdstema lite grann också. Vi har saker som brummar på sjön. Båtar närmare bestämt. Om man är intresserad av det och har rätt slutsiffra på sin lott som ska vara 0, 1 eller 2 så är telefonnumret 099 436 36. Och det här är vad som står på spel. Sommaren är räddad. Nu kan du vinna en riktig allroundbåt från Ryds som ger dig möjlighet att ta med hela familjen ut på sköna, härliga badutflykter. Eller tänk att när som helst åka ut på en ensam, rofylld fisketur. En tidig sommarmorgon när vattnet ligger spegelblankt och bara måsarna stör tystnaden. Låter inte så dumt, va? Utombordsmotorn som följer med är på bekväma 9,9 pigga hästar och båten har en praktisk inredning med gott om hyllor för både fiskeutrustning och fikakorg. Vi skickar med ett förtöjningspaket så du inte blir strandsatt på någon kobbe och så 4 flytvästar för säkerhets skull. Allt ihop till ett värde av 50 000 kronor. Lycka till! Just det! En Ryds 425 lång med 9,9 kvicksilver på engelska heter motorn. En svart historia som är en av de bästa motorerna man kan ha. Den kommer ni att få susa omkring med i Stockholms skärgård eller vilken sjö ni vill om ni ringer in 099 435 36 36 eller 436 36 01 eller 2 ska man ha som slutsiffra på sin lott. Vi ska ta en liten bensträckare. Gå in på hemsidan bingolotto.se om du inte har en lott redan. Det är inte för sent.
tror det eller ej. När vi kommer tillbaka, då gör vi det med Kent Florin, Bertil Eklund och Elisabeth Andersson som ska tävla i finalspelet. Dessutom har vi Umberto Marcato, Volare, i kulisserna. Vi är strax tillbaka. Tjenixen på Dixen, din knickedick, din lachostare eller din chabo. Vi har en fin, fin fiske- och badbåt som vi låter er ringa in på idag. En Ryds 425 med en svart kvicksilvermotor på 9,9 pigga i baken. Den ska man ringa in på om man har rätt låtnummer 01 eller 2. 099 436 36. Vi har ju flytvästar och förtöjningspaket också, allt till ett värde av 50 000 kronor. Nu ska vi ge en varm, varm, varm applåd för John Hofren ifrån Färila. Hallå! Vi kramas. Ja, hallå. Hallå, hallå. Sätt dig ner, vet jag. Ja, tack. Du var med, du ringde in för 1,5 år sedan och fick en verktygslåda. Ja, stämmer det. Från Black & Decker, 20 000 spänn eller vad var det? Ja. Och då är du verktygsmakare. Ja. Kände du när du la på luren att fanken, det är typiskt, va? Man ringer in verktygsmakare och så får man verktyg. Ja, men det är inte sådana verktyg jag gör så att säga, utan det är verktyg man använder för att göra verktyg med så att säga. Du har haft nytta av det ändå på jordbruket, den hela lådan. Ja. Du, det är lamningstider också nu. Och du har, hur många får du har? Ja, 60-talet, tack, drygt. Och har du fått en 60-70 lam? Ja, närmare 100. Åh, jädrar. Men är det inte rena barnkammaren hemma hos dig då? Det är så gulligt med lam. Det blir det. Det blir rörigt ett tag då. Har du bordekoll också när du vallar? Och nej. Inte? Det är min dröm att bli fåraherde. Ja, faktiskt. Det tror du inte för mig. Ja, du får komma här. Vi har haft några får faktiskt. Det är så fruktansvärt sött. Flaskmatade några också? Ja, några stycken som hjälper mat. Ja. Vi hade en som vi flaskmatade som vi döpte till Bertilsson. För han var väldigt lik en kille som hette Bertilsson. Men hur som helst, den här växte upp. Och hade vi döpt den? Och sen kom det oktober. Och slaktan kom. Mm. Och då var det väldigt jobbigt eftersom jag hade döpt den här och fått en så nära relation. För hur gör du? Hur hanterar du det? Det blir inga namn, det blir bara nummer på dem nu mer. Ja. Du, vad vill du ha för låda här då? Vi har nummer här också, 2, 3, 5 och 6. Vi har ju pratat att vi kan ta nummer 6. Får ta det då? Ja, får ta den. Du, Färila. Hur många är det som vinner grejer i Färila? Du hade någon avlösare i djurstallarna där som hade vunnit också, va? Ja, hon var hit på Superchansen en gång i tiden. Just det. Och så var det någon mer du kände till? Det finns en par stycken som har vunnit HD-motorcyklar. Fan, som åker omkring där som ett HD-gäng i Färila. Ja, det vet jag inte. Det är Bingolotto och MC. Ja. Herregud. Och ska vi se vad du får här nu på sexan. Ja. Andra gången du får en låda. Vi kollar. Ja! Ja! Det var ju därför du kom hit! Eon! Nu du, din rackare. Ska vi klämma miljonen också så är lyckan gjord. Kan du köpa får för pengarna? Vi fortsätter med sexan. Fortsätter med sexan. Vad kostar en tacka nu för dina? Nej, nah, inte så mycket i alla fall. Inte. Titta, du får öppna lite lågt där. Du får resa för 5000 spänn. Ja, vi tar 21 då. Ja. Nu ska förra veckan var det ganska trista färgfemmen faktiskt. Tänk om det är en gul här nu, vad tråkigt. Nej, en blå. Tror du det? Den är blå. Hur känner du det? Ja, jag har ju öppnat den förut då. Den där programledaren, det är det jag säger. Det är dags att byta ut den. 20 000 kronor, hus och hem. Ja, vi tar femma då. Femman? Ja, det är bra. Det är bra. Bensin behöver man i Färila. 15 000 kronor. Var är miljonen, John? Var är miljonen, broder? Vi tar 12 då. 12. John! Nej, det var bra ändå. Det var väldigt bra ändå. 5 000 kronor, 20 000 kronor, 15 000 kronor. Du ska hoppa ihop lite grann. Ja, oja. Mer än när du var med sist. Aha. Ska vi ta och titta vad du skulle ha tagit? Bara så att du ska känna, så du har någonting att tänka på när du går och lägger dig ikväll. Den tog du där. Titta.
Var nära. Oh. Men nära skjuter ingen. Nej, har det. Sa bonden och satte fäller i taket. Stackars fanken. Va? Ja, jättebra. Det var väldigt mycket pengar ändå. Ja. Grattis John. Ja, tack. Jag har en husvagn och inte vilken husvagn som helst. Det här är en Kabe Ametist. King size. Kunglig storlek på min ära. 298 900 kronor. Och som jag sa i början av programmet så slänger vi på två exakt likadana träningsoverallar i de storlekar ni vill ha och behöver. Serie 1729, lott nummer 43 250. Så slipper ni skämmas på campingen där. Man ska ha likadana träningsoverallar och toppluver. Har jag hört. Nu kör vi det något långsammare treans bingo utan chans. En vågrätt rad ger 100 kronor. Två vågrätta rader ger 1000 kronor mat. Hörnbingo ger en ny bingolott. Har man en bingo pluslott får man en ny sån. 1, 27. Ivar 27. 2, 7. Ivar 27. Fick du med den då? Vad snabbt då? Ivar 19. 1, 9. Niklas 42-42. Ivar 24-24. Och det här är bilder på härliga vitsips sängar och ängar som vår praktikant Jonathan har varit tagit. Niklas 38-38. Han var väldigt mån om att jag skulle säga det så mormor skulle bli glad, sa han. Fina bilder. Gustav 53-53. Olof 62-62. Har vi bingo på läktaren? 099-535-35 är telefonnumret. 575-75 menar jag. Gustav 49-49. 099-575-75 för alla er som får bingo. Ingenting annat. Gustav 51-51. Bertil 6, enkel 6. Niklas 41-41. Olof 74-74. Olof 61-61. Gustav 58-58. Bingo på läktaren. 099-575-75. Snart öppnar vi lådchansen också. Niklas 31-31. Prosit. Olof 77-0. Bertil 4, enkel 4.
Gustav 60-60. Bertil 1, enkel 1. Gustav 54, 54. Niklas 44, 44. Bertil 2, enkel 2. Olof 65, 65. Där har vi grabbarna från Sikio SK som värmer upp inför Sävehof-matchen imorgon med att spela bingo. Olof 65, 65. Gustav 55, 55. Sen blir det Liseberg för grabbarna. Och Levi Järv, upp med hakan. Gosse. Ivar 16. Etta sexa. Ivar 22, 2, 2. Niklas 43, 43. Olof 64, 64. Bertil 5, enkel 5. Oof! Vilken tur vi hade där, för musiken tog slut och då blev det bingo. Bertil 5 var sista siffran ut, tror jag, va? Och alla ni som har fått bingo 099 575 75. Tack så mycket, Scandinavian Strings, som står för bingomusiken idag. John, hur gick det? 3 fyror. Det är ganska vanligt att man får fyror. Mm. Men det är den där femman. Och så kommer man hit och får en färgfemma som du fick alldeles nyss. Sug på den så länge. Så ska vi presentera några som vann båten. Eller en vinnare på båten är det, som heter Bo Bäcklund ifrån Hudiksvall. Vilken tur att han bodde vid kusten. Glada Hudik. Där är det fint. Där är det fint att åka båt. Men jag tänkte också att vi skulle ta och lotta ut en likadan rydsbåt också. För den minnesgode, det är 4,25 lång, 9,9 hästar, förtöjningspaket och flytvästar. Ja, vi tar två båtar tycker jag. Det är månadsfinal trots allt. Vi slänger på en båt till. 50 000 kronor är varje paket värd med förtöjningspaket och allt. Serie 1744, lott nummer 31596. Och så den sista båten då, som går för dagen. Serie 1729, lott nummer 59015. Grattis! Ja, den där lådchansen är ju väldigt spännande. Alltså, för då släpper vi in alla med lott som får ringa. Och när det ligger en färgfemma i lådchansen, då brukar många ringa. Men vad man inte tänker på då, det är att i lådchansen så har man alltid chans att vinna en färgfemma. För antingen får man en låda här idag, då har färgfemmarna gått båda två. Men det andra priset är att få komma hit nästa vecka och få en låda. Och då kan det ju smälla till riktigt ordentligt. 099 431 31. Det är två vinnare varje vecka i lådchansen. En som får en låda idag, en som får komma hit nästa vecka. Och precis som John får en färgfemma, kanske. 099 431 31. Lådchansen är öppen från och med nu. Hallå! Hallå!
Tjenare Micke, hur är läget? Jo, det är bra. Är det Färnebo som vi snackar? Österfärnebo, ja. Folkhögskolan, som du brukar säga. Ja, där är den. Den resande folkhögskolan. Jajamän. Är den kvar där, eller? Jajamän. Vad härligt. Vad reser de till nu, då? Ja, det är alla jävla möjliga destinationer. Men hur är det med den resande folkhögskolan? De reser, det är liksom, man utbildar sig till missionär där, va? Eller? Ja. De är över hela världen. Just det. Och så åker man dit till ett ställe, Costa Rica till exempel, och så sätter man upp någon anläggning, bygger någon skola och fixar det. Och sen så får man komma hem och så har man examen. Precis. Ungefär så. Ja, då. Men det måste vara kul för Österfärnebo. Ni får nytt blod in i byn hela tiden. Det blir väldigt mycket folk jämt som kommer extra. Stör de, eller? Vad sa du? Stör de? Nej, nej. Jag har själv jobbat lite åt samma skolan, så ja. De är bra. Kanon. Vad vill du ha för låda, då? Eller vad säger du? Vill du ha låda eller vill du komma hit? Nej. Lådchansen är inte nu. Du har fått bingo i treans bingo, så är det. Ja. Just det, det är mycket grejer på gång nu. Vad vill du ha för låda, Micke? 2-3-5. 2-3-5. Ja, och då tar vi trean. Trean. Det är bra, jag säger det. Det är dags att byta ut Olsson. Han håller inte reda på grejerna längre. Ska vi kolla på trean? Yes! Klara, färdiga. Oh! Vad roligt att vi pratar om den resande folkhögskolan när vi ska skicka iväg dig till Capri. Jaså? Jajamensan. Och Capri är inte vilket ställe som helst. För om man längtar till Italiens sköna land där små citroner gula växer upp på strand, så är det precis Capri man ska åka till. Vad bra. Ta av dig klockan, lägg bort mobiltelefonen och satsa på god mat bara, Micke. Yes. Visst är det bra? Det är skitbra. Vem tar du med dig? Ja, det får väl bli flickvännen då. Ja, jag tror hon har någonting att säga dig efter det här samtalet. Ja. Mm. Hej då, Micke. Hej då, Rickard. Hej, hej. Det får väl bli flickvännen då. Ja, okej då. Vi slänger på en flickvän där. Anette Gustafsson är från Säffle. Hallå. Hej. Hur är det med dig? Jo, det är bra. Vad härligt att höra. Ja. Vill du ha tvåan eller femman? Jag tar femman. Du tar femman? Ja. Ska vi ta och titta på den på en gång? Gör det. Vad ska du göra efter bingolotto då? Jag ska ringa till alla som känner. Och säga att jag har det med? Jag var med hos Rickard. Du låter ju som Tina Turner. Ja, men vi bor ju i samma stad. Visst är det så, va? Ja. Hon får Säffle hon också? Jajamän. Är ni klasskamrater, eller? Nej. Här sitter jag med knuten. Men vi är lika gamla. Här sitter jag med knuten. Här. Känner du dig hotad? Ja, det är jag. Ja, då slåmackar vi till den här jäkken. <där en gång. laughs> Hon äldre. Skapa balans. Anette! Nej! Jo, vad jobbar du med? På Ica. Jobbar du på Ica? Ja. Sitter i kassan? Ja. Och tar upp tunga grejer och sådär. Ja, och lyfter och fixar. Då kan du få lite ont. Jag lovar, du kommer att få en massagefåtölj av senaste design som kommer att knåda din rygg till nirvana. Du kommer att släppa ifrån det små ljud i form av sådär. Det är helt perfekt. Så kommer du att låta ett tag framöver, Anette. Visst är det bra, va? Ja. Ja, du kommer inte att bli besviken. Aldrig. Puss på det. Ja, puss. Hej, hej. Hej. Hälsa Säffle. Ja. Kontantlådan 25 000 riksdaler går till Harriet Rigborn ifrån Stockholm. Grattis, nu spelar vi finalspelet. Och ni vet hur det går till. Tre stycken spelare, tre stycken vinster. En vinnare får gå hem med 50 000 kronor i plånboken. En vinnare vinner bilen. Idag spelar vi om en Volvo S80 Flexifuel Kinetic. Värdet på den är 293 500 kronor. En av våra spelare vinner chansen att stoppa superchanshjulet. Och kanske blir det tre skattefria miljoner. Det är det mesta man kan vinna i det här programmet. Och vi har tre spelare, vilket ju är en fördel i finalspelet. Vi har Kent Floriner från Kungälv. Hej på dig, Kent. Hej, hej. Du, Göteborgsvarvet är din grej. Hur många har du sprungit nu? 28. 28 varv. Och vad satsar du på för tid i år? Ja, 1,45. Då kommer vi att springa ungefär bredvid varandra, du och jag. Ja. 1,40 hade jag förra året, så vi får se hur det går. Jag kommer att springa, det är en lördag också. Ja, ja. Så jag kommer att springa direkt in i studion. Ja, ja. Vad har du bästa tid? Ja, 1,14. 1,14 är ju skitbra på 2,5 mara. Ja, det är jag nöjd med. Otroligt. Eller var nöjd. Ja. Vi får se hur det går. Ja, ja. Lycka till här idag också. Ja, tack så mycket. Och så har vi Elisabeth Andersson från Lindesberg. Du kör taxi där i Linde. Ja. Taxikort i Linde måste vara ganska lätt att ta, va? Hur många gator? Det är lika svårt som i hela Sverige. Är det så? Ja, är det samma prov i hela Sverige? Ja, det är det. Det är det. Ja.
Jag vill lämna den här till dig. Ja. Det är Grönbo IF som sålde lotten som jag har vunnit på. Och det är en förening som är väldigt aktiv och väldigt sammanhållning. Jättetack! Jättetack, Elisabeth! Och lycka till nu. Du, här, Linde, det är mitt i gnällbältets epicentrum, va? Nej, lite norr om gnällbältet. Är det? Ja, gnällbältet är Örebro och lite neråt. Nej, det är Linde. Är det? Ja, Linde, så det är, de är mer nöjda. Är det så? Ja. Du klarar med målfoto där. Lycka till här idag i alla fall. Och så har vi Bertil Eklund ifrån Almunge också. Gammal Sirius-spelare i fotboll. Du, vilken division var du uppe i som bäst? Ja, det var ju omlagt serierna där, så... Ja, ettan var ju uppe då, vet du. Var uppe ettan i Sverige? Ja. Var det då vållande allsvenskan där? Eller? Ja. Högsta divisionen? Sen lagt ju om till superettan och allt det där, va? Ja, på ja. Senare år. Får se om det blir någon superchans här för dig idag då, Bertil. Lycka till. Tack. Nu spelar vi finalspelet. Nio stycken bokstäver. Bakom en av bokstäverna finns superchansen. Bakom en av bokstäverna finns bilen. Lotten har gjort så att det är Kent som får börja. Varsågod. Ja. Jag tar C som i Cesar. C som i Cesar. Ingenting där. Elisabeth. Jag tar G som i Gustav. G som i Gustav. Eller Grönbo kanske? Ja, IF. Det är med. Nej. Ingenting. Bertil. B som i Bertil. Såklart. Var man är sig själv närmast. B som i Bertil. Ingenting den här gången. Kent, du får en ny chans. Jag tar F. F. F som i Fredrik. Yes. Eller som i fan. Ja. Kan man säga efter den där niten. Elisabeth. Då tar jag A som i Adam. A som i Adam. Elisabeth, bilen. Grattis, den är värd nästan 300 000 kronor. Och Kent och Bertil, ni slåss fortfarande om superchansen. Och du kan stå kvar där, Elisabeth, och markera närvaro. Och känn bara att du har en bil. Bertil. E som är Eva. E som är Eva. Vi tittar på E. Du ger chansen till Kent ännu en gång. Jag tar I som Inger. I som är Inger. Nu går vi in på tjejnamnena. Hoho. 50% chans nu, Bertil. Du kommer att ligga sömlös. Nej, jag tar D som är David. D som är David. Ja. Det är ditt definitiva svar. Ja. Då kollar vi på D. 50% chans. D eller H. D är tagen av Bertil. Grattis. Vi tar och tittar på H, Kent, för säkerhets skull. Där låg din superchans. Du fick den av Bertil. Ja. Tack. Bertil, 50 000 kronor. Elisabeth, bilen. Tack. Det är bara att gratulera alla tre. Och Kent, när vi kommer tillbaka här om en liten stund, då ska du snurra på superchansen. Kanske vinna 3 miljoner kronor. Herregud, då kan du köpa en sån här pulsklocka till Göteborgsvarvet. Ja. Det är inte dumt. Ja. Vi kommer tillbaka om en liten stund. Lådchansen är öppen, 099 431 31. Och vet ni vad vi kröner hela den här tillställningen med? Jo, Umberto Gotobedo, eller som vi känner honom bäst, Umberto Marcato Volare. Oh, oh, oh. Volare. Oh, oh. Välkomna tillbaka till Bingolotto. Här står jag med inte vem som helst utan Umberto Marcato. Hej, välkommen. Tack så mycket. Du berättar, du var alltså 23 år när du kom till Sverige första gången. Första gången. Ja. Och turnerade med en orkester, italiensk orkester, italiensk orkester. Just det. Och vad var det som gjorde att du fastnade i Sverige, blev kvar? Framförallt jag trivs här i Sverige. Och sen en sak som jag har gjort, min första inspelning, det var Volare. Just det. Jag gjorde den i Stockholm. Och så blev det en världshit? Ja, visst. Ja, vi sålde fantastiskt mycket i Amerika.
Så det var inte kvinnorna som fick dig att vara kvar i Sverige? Kan man inte säga så? Kvinnor som ni har, man måste en del. Jag tänker, du är italienare, Italian Stallion, kommer hit till Sverige. Ja. På 60-talet, det måste ju vara en guldgruva för dig alltså. Guldgruva? Du måste ha varit vinst varje gång, flickorna. Du måste ha varit tokiga. No, inte varje gång, men det skulle räcka en gång om året. En gång om året? Nej. Men ja. Du, sen har du haft ett skivbolag i Italien, ja. Och marknadsfört Lena Philipsson och svensk musik. Arvingarna. Arvingarna också. Ja. Hur funkade Arvingarna i Italien på italiensk publik? I början det var ganska bra, men sen det var mycket, och det hade svårt att få dem i program i TV. Ja. Men de hade gjort en bra jobb. Det är klart. Ja, det är klart. Hörde du Christer Sjögrens, den här I Love Europe? Har du hört det som han gjorde i Melodifestivalen? Jag hörde, men det var inte min artist. Nej. I Italien. Men det var lite Berlusconi över själva liksom. Berlusconi. Eller över själva den här umpa. Ja. För, tror du inte? Kanske inte. Nej, men du ska veta att min svenska är inte så bra som du tror. Jag tycker att den är helt enastående. Visst är den bra? Umberto Marcato pratar jättebra svenska. Det gör det faktiskt. Vad är det du ska sjunga här nu? Jag ska sjunga lite medley, lite purpuré. Ja, men du, Volare är med va? Jag vet inte. Jo! Men det ska bli en överraskning. Ja, vi får se. Det är ett slumpspel det här. Okej. Okay. Lycka till! Tack så mycket. Umberto Marcato. Penso che un sogno così non ritorni mai più. Mi dipingevo le mani e la faccia di blu. Poi d'improvviso venivo dal vento rapito e incominciavo a volare nel cielo infinito. Stare lassù e volavo felice, più in alto del sole ed ancora più su, mentre il mondo pian piano spariva lontano laggiù. Una musica dolce suonava soltanto per me. Di stare lassù. Dolce sognare e lasciarsi cullar nell'incanto bella notte. Le stelle d'or con il loro splendor sono gli occhi bella notte. Ti lasci andare e il tuo cuore sicuro ti guiderà e dolcemente ti questa notte per amare. È dolce sognare e lasciarsi cullare nell'incanto bella notte. Ciao, ciao bambina,
bacio ancora e poi per sempre ti perderò come una fiaba. L'amore passa, c'era una volta, poi non c'è più. Ciao, ciao bambina, non ti voltare, non posso dirti, rimani ancora, vorrei trovare parole nuove, ma piove, piove sul nostro amore. Ciao, ciao, ciao. Wow! Umberto! Svenskarna älskar dig! Jag ser. Ja, eller hur? Jag är glad. Ja, det ska du vara. Tack så hemskt mycket. Men jag älskar dem också. Ja, du vet att du ska prata i mikrofonen. Aha, okej. Det är slut. Tack så mycket. Umberto Marcato! Vilken kar! Vilken röst! Samhällsrösten, Italian Stallion. Pjuff! Vi har ju lådchansen som ligger vidöppen, men vi har inte tagit fram någon telefonör än, men jag tror bestämt att vi har någon med oss på tråden nu. Hallå! Hallå! Hej, är det Evi? Ja. Johansson? Ja. Ifrån Älvsjö? Ja, just det. Är det Älvsjö utanför Stockholm, eller? Ja, just det. Du, vi hade med någon vinnare från Älvsjö. Vi har haft två stycken där från Älvsjö, tror jag, ganska nyligen. Ja, ja, ser man. Det ser man. Vill du komma hit nästa vecka, eller vill du ha den här lådan nummer två? Du, tyvärr kan jag inte komma nästa vecka. Inte? Du är lite upptagen. Ja, jag är inte så där. Ja, jag är sjuk, va? Jag förstår. Du reser inte så lätt. Nej. Nej, men då tar du tvåan då, helt enkelt. Ja, jag tar tvåan, så får vi se vad det är. Ja, det får man alltid göra. Vi får se. Ja. Klara, färdiga, Evi, nu går vi. Bilspelet, Evi. Oj då. Ja, det här kan du bli riktigt rik på, vet du. Ja. En sån här Volvo C30, den är värd 220 800 kronor. Oj. Om du säger en siffra mellan 1 och 9 så sätter vi upp bilen där och så ser vi om du har vunnit. Du har också vunnit 30 000 kronor, ska jag säga. Jaha, 7 tror jag tar. 7? Mm. Om det blir 7:an här nu, då tar jag de 30 000 kronorna, men du får en bil istället. Ja. Åh, åh, åh. Du, 4:an fick du. Jaha. Men, du har 30 000 kronor nu. Evi, ja? Om du vill ha bilen här, den är värd 220 800 kronor. Så snurrar jag en gång till åt dig om du vill. Ja. Men då kostar det 10 000 kronor. Åh, vilket ska jag ta, Frank? Va? Ni får ha familjeöverläggning på en gång där. Ja, jag tror... Jag har nästan fått 20 000. Då får 20 000 kronor i alla fall plus ett snurr. Ja, vilket ska vi göra? Ta nu. Ja, Frank, ja, ta ett snurr till då. Ta ett snurr. Vill du ha kvar, vill du ha kvar 7:an då, eller? Ja, det är väl lika på det. Det är lika bra. Ja. För om du tar någon annan och så blir det 7:an, då blir man ju tokig. Ja. Ska vi se då. Ja, men du, titta här. Nej, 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 nej. 4:an igen. Vilken olycka. Jaha. Vill du snurra en gång till? Kostar 10 000 kronor. Då får du 10 000. Nej, nu får det vara bra. Är det riktigt säkert? Ja, nu tar vi 20 000. Tar vi 20 000 kronor och festar upp dem. Det tar vi. Gör det, Evi. Hälsa Frank också. Det ska jag göra. Hej, Svejs. Tack. Hej. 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 20 000 kronor blev det. Två snurr i alla fall. Nästa vecka kommer... Vem? Gunilla Sederhammar får komma hit nästa vecka. Gunilla Sederhammar ifrån Glanshammar. Det var väl roligt.
Vad heter du? Cederhammar. Var kommer du ifrån? Glanshammar såklart. Det fattar du väl, dummer. Välkommen hit nästa vecka. Då kommer också några finalspelare hit och gör upp om vem som ska få snurra på superchansen. Serie 1730, lott nummer 59241. Jag måste rätta Maria Möllers lott här så att hon kanske kommer tillbaka nästa vecka. Man vet aldrig. Serie 1744, lott nummer 47463. Inte Maria Möller. Serie 1735, lott nummer 11884. Serie 1743, lott nummer 19480. Serie 1732, lott nummer 38646. Och så tar vi den sjätte också som får chansen att komma hit och spela finalspelet. Serie 1745, lott nummer 13950. Där har ni sex stycken. Alla ni får komma hit och spela finalspelet om ni vill. Imorgon kommer det i alla fall, eller nästa lördag kommer tre av er hit. Lycka till! Men nu är det Göteborgs varvsmannen Kent Florin som ska få snurra på superchansen. Känns det? Ja, det är pirrigt. Ja, men vad fan. Det är som ett Göteborgs varv. Du är ju trimmad för det här ju. Ja, ja. Eller hur? 3 miljoner kronor. Det var länge sedan det var en elacking nu faktiskt. Jaha, ja, den ska vi inte ta idag. Den ska vi inte ta idag va? Nej. 250 000 kronor. Ja. När du känner att du är mentalt mogen så får du hålla handen lite grann ovanför här. Ja. Och så smacka till. Jag kan göra det åt om du... Nej. Nej. Du vill göra det själv? Nej, ja. Eller hur? Ja, alltså var du ju skulden om det går dåligt. Ja, ja. Jag vill inte slå fram en elacking åt dig. Nu ska vi se om den där väljer att stanna då. Ja, den snabbtar in lite grann här nu. Någon elacking. Elacking kommer inte att snurra runt ett helt varv. 3 miljoner blir det inte heller va? Blir det 2 miljoner då? Den kan väl jobba på, jobba på, jobba på, jobba på, jobba... Åh, det var två hack ifrån. 500 000 kronor! En halv miljon! Grattis! En halv mille! Det är grymt, Ken. Här kommer släkt och vänner. Och akta där, ska du få lite skumpa att dricka också. Oj. Jag hugger den direkt. Kent vann 500 000 kronor. Hur mycket det blir nästa vecka? Ja, det är skrivet i stjärnorna. Men att vi är tillbaka, det vet man redan nu. Vi har Svenska pärlor, en ny inringningsserie som vi dunkar igång. Först ut är Dalarna. Vi har en massa ställen som man måste se i Sverige innan man dör. Först ut är alltså Dalarna. Dessutom kommer Nordman hit. Min gamla kompis från Bomhus utanför Gävle. Och så Sylvia Vrethammar och Sven Eriks. Det var länge sedan man hörde någonting från Sven Eriks. Men de har ju tre solister i Sven Eriks. Det är inte illa. Och de turnerar både i Grekland och Italien och en hel massa länder. Skål på er! Vi ses igen nästa vecka. På bingolotto.se kan man inte bara spela bingo om man vill göra det. Där kan man också skaffa lott faktiskt. Ett väldigt bra ställe att skaffa lott på om man nu inte prenumererar som vanliga funtade människor gör. Vi ses nästa vecka. Puss och kram. Bollar! Bingolotto presenterades av Solresor, Kabe husvagnar och Folkspel, föreningslivets eget spelbolag.